Välkomna till denna korta introduktionsfilm om Suzuki-metoden på Västerås kulturskola. Ni kommer att se en kort introduktion av Suzuki-metoden och sen får vi träffa lärarna och se de instrument som vi har på Västerås kulturskola och undervisar enligt Suzuki-metoden. I Suzuki-metoden i musikundervisning arbetar specialiserade musiklärare tillsammans med föräldrar och elever. Det är detta samarbete som ger grunden till den utvecklingspotential som alla kan ta del av och utnyttja på bästa möjliga sätt för sin musikaliska resa. I denna första del av filmen kommer vi att stifta bekantskap med metodens grundare och dess bakgrund. Upphovsmannen till Suzuki-metoden, Shinichi Suzuki, föddes 1898 i Japan. Hans far ägde en fabrik som producerade violiner, men som barn spelade inte Suzuki något instrument. När han sedermera lärde känna västerländsk konstmusik från de inspelningar som började komma på marknaden i Japan, blev han väldigt intresserad. Han började spela violin och på några år blev en bra violinist. Suzuki fick möjligheten att vidareutbilda sig i Berlin på 1920-talet. Där upptäckte han att det inte var så lätt som ung vuxen att lära sig ett nytt språk. Det var denna erfarenhet som utlänning i ett främmande land som gjorde att Suzuki började fundera över hur man lär sig språk, och då särskilt sitt eget modersmål. Han observerade att små barn som hade fötts efter han kom till Tyskland på några få år pratade mycket bättre tyska än han själv lyckades lära sig. Från det följde tankar om hur man går tillväga när man lär sig sitt eget modersmål, och slutligen hur man kan lära barn spela ett instrument med samma metod, modersmålsmetoden. Suzuki flyttade tillbaka till Japan och började där utveckla sina idéer. Hans skola i staden Matsumoto blev ett centrum för hans arbete, och därifrån började metoden sprida sig. Den kom till Nordamerika på 1960-talet, och till Europa kom den på 1970-talet. Nu finns den över hela världen på många instrument och musikämnen. I nästa del av denna introduktion kommer vi att få höra några av de pedagogiska idéer som utgör grunden för Suzuki-metoden i musikundervisning. I denna andra del av filmen kommer vi att få veta mera om de grundläggande pedagogiska idéerna bakom Suzuki-metoden. Grundtanken i Suzuki-metoden är att man skapar uppmuntrande och positiv miljö för musikinlärning för barn från tidig ålder för att ge dem de bästa förutsättningarna för att utveckla sitt musicerande. Tidigare ansåg man att barn behövde vara betydligt äldre när man började spela ett instrument. Men Suzuki framhöll att unga barn är öppna och mottagliga för musik på ett naturligt sätt. De är nyfikna och villiga att lära sig. Om man utgår ifrån denna nyfikenhet och öppenhet kan musikinlärningen bli en konstruktiv del av barnens utveckling och tidigt ge dem nycklarna till eget spelande. På samma sätt som man lär sig sitt eget modersmål bör unga barn lyssna till musik både före och under den tid de lär sig spela ett instrument. Vi vet ju att man lyssnar till sitt eget modersmål väldigt länge innan man själv börjar prata. I Suzuki-metoden har vi särskilda inspelningar med de musikstycken som barnen kommer att spela på sina instrument. Dessa inspelningar lyssnar barnen till innan de börjar spela,
och fortsätter sedan med regelbundet lyssnande efter att formella lektioner börjat. För att bekanta sig med vad det innebär att vara Suzuki-förälder har vi på Västerås kulturskola lagt upp Suzuki-undervisningen på så sätt att den börjar med en föräldrakurs på 6-8 veckor i början av höstterminen. Under kursens gång får föräldrar lära sig spela det instrument deras barn kommer att spela, det föredrag om Suzuki-metoden och även diskussioner. Föräldrakursen avslutas ofta med en informell konsert där föräldrarna framför ett stycke de har lärt sig. Suzuki-undervisningen är ett samarbetsprojekt mellan tre individer: elev, lärare och förälder. Det är läraren som i kraft av sin expertis leder arbetet och föräldern ser till att skapa bästa möjliga hemmiljö för att eleven ska kunna utveckla sin musikaliska förmåga på bästa sätt. Det är ju så att när man lär sig spela ett instrument har man enbart en eller två lektioner med läraren varje vecka. Detta kan vara både individuella lektioner och grupplektioner. För att nå resultat och kunna spela ett instrument måste man öva på instrumentet dagligen hemma. Det är den delen som föräldern är ansvarig för och blir barnets hemlärare. Regelbunden hemövning är förutsättningen för att spelteknik och musikalisk förmåga utvecklas. I nästa del av denna introduktion kommer vi att få veta mer om hur vi lägger upp undervisningen enligt Suzuki-metoden på Västerås kulturskola. I denna tredje del av filmen kommer vi att få veta mer om hur man lägger upp Suzuki-undervisningen på Västerås kulturskola. Alla Suzuki-elever på Västerås kulturskola får en individuell lektion med sin instrumentlärare varje vecka. I den individuella lektionen fokuserar man på att lära ut den spelteknik som behövs för varje instrument. Alla barn är olika och varje elev har sin egen inlärningstakt. Det är en viktig del av Suzuki-metoden att anpassa undervisningen efter elevens förutsättningar för att varje individ ska kunna utvecklas på eget sätt. I tillägg till den individuella lektionen får eleverna en fartfylld och spännande grupplektion varje vecka. Här fokuserar man på att spela tillsammans och att spela för varandra. Också att lyssna till varandra och njuta av trevlig social samvaro i musikens tecken. I tillägg till individuella lektioner och grupplektioner har vi på Västerås kulturskola regelbundet återkommande konserter för våra Suzuki-elever. På dessa konserter spelar eleverna för varandra och får möjligheten att lyssna till alla instrument som undervisas enligt Suzuki-metoden på Västerås kulturskola. Vanligtvis äger dessa konserter rum i slutet av höstterminen och i slutet av vårterminen. I nästa del av filmen kommer vi att få lära oss mer om vilka Suzuki-instrument man kan spela på Västerås kulturskola. I denna del av filmen kommer vi att få veta mer om vilka instrument man kan lära sig spela enligt Suzuki-metoden på Västerås kulturskola. Alla Suzuki-instrument utom piano och gitarr kan man hyra från skolans instrumentförråd. Instrumenten finns i olika storlekar. Violinen eller fiolen var det första instrumentet som utvecklades för Suzuki-metoden. På Västerås kulturskola erbjuder vi violinundervisning för barn från 4 år.
När man spelar cello enligt Suzuki-metoden, då anpassas storleken på instrumentet efter barnen. Detsamma gäller de övriga instrumenten. Vi har storlekar på cello alltifrån en hel cello till en sextondel cello, så att alla som börjar spela cello får ett instrument som passar dem. På Västerås kulturskola erbjuder vi celloundervisning för barn från 4 år. Piano är ett populärt instrument också i Suzuki-metoden. På Västerås kulturskola kan man börja spela Suzuki-piano när man är 6 år. För att börja spela piano måste man ha ett piano hemma. Flöjten har funnits med i Suzuki-metoden länge. På Västerås kulturskola kan man börja spela Suzuki-flöjt när man är 4 år. Trumpeten är Suzuki-metodens nyaste instrument. På Västerås kulturskola kan man börja spela Suzuki-trumpet när man är 5 år. Gitarr kan man också spela enligt Suzuki-metoden. På Västerås kulturskola kan man börja spela Suzuki-gitarr när man är 4 år. Suzuki för de allra yngsta är en verksamhet för föräldrar och barn där de allra yngsta barnen från 0 till 4 år stiftar bekantskap med musikens magiska värld i en säker och stimulerande miljö. Denna undervisning bedrivs som gruppundervisning. I den avslutande delen av filmen kommer vi att få träffa Suzuki-lärarna på Västerås kulturskola och se deras instrument. Alla skolans Suzuki-lärare har gått specialistutbildning i Suzuki-metoden på sitt instrument och är legitimerade av Europeiska Suzuki-förbundet. Jag heter Ingrid Lindström och jobbar på Västerås kulturskola som fiollärare. Jag har också hand om Suzuki-verksamhet. Jag är också med och leder orkesterverksamheten. Vill ni spela för mig så anmäl er gärna. Hej, jag heter Håkan Wikström. Jag jobbar på Västerås kulturskola som violinlärare och även Suzuki-violinlärare. Jag är också involverad i orkesterverksamheten. Jag älskar också Johann Sebastian Bach. Om du vill spela fiol på Västerås kulturskola så anmäl dig gärna. Hej då! Hej, jag heter Anna och jobbar som Suzuki ECE-lärare och på fiol. Det här är lite Suzuki ECE. Vill du försöka?
Hej, jag heter Högur Fannesson och är cellolärare på Västerås kulturskola. När man börjar spela Suzuki cello börjar man vanligtvis med den här. En mindre version av cellon. Det här är en vuxen cello och nu får ni höra hur det låter. Välkomna att börja med Suzuki cello på Västerås kulturskola. Hej, jag heter Victor Westergren och jag är Suzuki-lärare i piano. För att spela piano så behöver du vara 6 eller 7 år gammal och ha ett piano av god kvalitet hemma. Nu tänkte jag spela en låt för er. Jag heter Helene och jag undervisar i tvärflöjt. På Suzuki så kan du börja i tvärflöjt när du är 4 år. Och i början så spelar man på en sån här liten flöjt som är mindre än den som jag spelar på. Nu ska ni få höra en låt som ni säkert känner igen. Hej, jag heter Magdalena och jobbar på Västerås kulturskola som gitarrlärare. Välkommen!
Tack för att ni tittade på denna introduktionsfilm. Förhoppningsvis kan Suzuki-undervisningen på Västerås kulturskola vara av intresse för er och era barn. För ytterligare information, vänligen besök Västerås kulturskolas hemsida.